unge, unge, unge. Tillförsel, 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 tillförsel. Billig, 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 billig. Handla om, handla om, handla om, handla om. Aldrig, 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 aldrig. Dubbel, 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 dubbel. Argumentera, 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 argumentera. Ämne, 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 ämne. Inuti, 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 inuti. Perupat, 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 perupat. Unge, unge. Tillförsel, tillförsel. Billig, billig. Handla om, handla om. Aldrig, aldrig. Dubbel, dubbel. Argumentera, argumentera. Ämne, ämne. Inuti, inuti. Perupat, perupat. Föra, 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 föra. Korrekt, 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 korrekt. Intressant, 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 intressant. Offentlig, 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 offentlig.
Införa. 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 Linje. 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 Fel. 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 Växa. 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 Respekt. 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 Reparera. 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 Föra. Föra. Korrekt. Korrekt. Intressant. Intressant. Offentlig. Offentlig. Införa. Införa. Linje. Linje. Fel. Fel. Växa. Växa. Respekt. Respekt. Reparera. Reparera. Tjuv. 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 Låt. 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 Hammare. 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 Kinesisk. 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 Mörk. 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 Föredra. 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 Kök. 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 Dinosaurie. Dinosaurie. Dinosaurie.
Dinosaurie. Arg. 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 Feber. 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 Tjuv. Tjuv. Låt. Låt. Hammare. Hammare. Kinesisk. Kinesisk. Mörk. Mörk. Föredra. Föredra. Kök. Kök. Dinosaurie. Dinosaurie. Arg. Arg. Feber. Feber. Som. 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 Himmel. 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 Krypa. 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 Skapa. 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 Fält. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Rädsla. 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 Skillnad. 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 Trevlig. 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 Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Som. Som. Himmel. Himmel. Krypa. Krypa.
Skapa. Skapa. Fält. Fält. Mycket liten. Mycket liten. Rädsla. Rädsla. Skillnad. Skillnad. Trevlig. Trevlig. Vem som helst. Vem som helst. Lugna. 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 Hav. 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 Maskin. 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 Ljus. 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 Känd. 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 Fred. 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 Jordnöt. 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 För. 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 Djungel. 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 Fruktansvärd. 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 Lugna. Lugna. Hav. Hav. Maskin. Maskin. Ljus. Ljus. Känd. Känd. Fred. Fred. Jordnöt. Jordnöt. För. För. Djungel. Djungel. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Stad.
Stad. Stad. Stad. Rymden. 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 Sjö. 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 Bredvid. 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 Tillsammans. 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 Blockera. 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 Dessa. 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 Klart. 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 Tro. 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 Komisk. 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 Stad. Stad. Rymden. Rymden. Sjö. Sjö. Bredvid. Bredvid. Tillsammans. Tillsammans. Blockera. Blockera. Dessa. Dessa. Klart. Klart. Tro. Tro. Komisk. Komisk. Bekväm. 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 Garderob. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Låna. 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 Låna.
V. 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 Huvudstaden. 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 Marknadsföra. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Skynda. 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 Bra. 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 Bekväm. Bekväm. Garderob. Garderob. Reste sig. Reste sig. Låna. Låna. V. V. Huvudstaden. Huvudstaden. Marknadsföra. Marknadsföra. Lägga märke till. Lägga märke till. Skynda. Skynda. Bra. Bra. Ärliga. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Ignorera. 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 Nämna. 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 Form. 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 Tal. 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 Dikt. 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 Förstå. Förstå. Förstå.
Förstå. Någonsin. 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 Mål. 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 Ärliga. Ärliga. Tecknad serie. Tecknad serie. Ignorera. Ignorera. Nämna. Nämna. Form. Form. Tal. Tal. Dikt. Dikt. Förstå. Förstå. Någonsin. Någonsin. Mål. Mål. Privat. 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 Populär. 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 Potatis. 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 Tillhöra. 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 Lyssna. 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 Paraply. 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 Palats. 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 Näsduk. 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 Massa. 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 Repa. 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 Privat. Privat. Populär. Populär. Potatis. Potatis.
Tillhöra. Tillhöra. Lyssna. Lyssna. Paraply. Paraply. Palats. Palats. Näsduk. Näsduk. Massa. Massa. Repa. Repa. Höra. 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 Hitta. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Begränsa. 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 Bära. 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 Skörda. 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 Bli. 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 Så. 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 Slott. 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 Egen. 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 Höra. Höra. Hitta. Hitta. En gång. En gång. Begränsa. Begränsa. Bära. Bära. Skörda. Skörda. Bli. Bli. Så. Så. Slott. Slott. Egen. Egen. Hungrig.
Hungrig. Hungrig. Hungrig. Ganska. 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 Välja. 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 Verka. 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 Tandkräm. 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 Hantera. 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 Även. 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 Mars. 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 Fjärdedel. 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 Hoppa. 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 Hungrig. Hungrig. Ganska. Ganska. Välja. Välja. Verka. Verka. Tandkräm. Tandkräm. Hantera. Hantera. Även. Även. Mars. Mars. Fjärdedel. Fjärdedel. Hoppa. Hoppa. Tryck. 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 Förlåtelse. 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 Tur. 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 Tillräckligt. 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 Tillräckligt.
Skatt. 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 Pengar. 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 Mäta. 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 Tror. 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 Fröken. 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 Förlåta. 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 Tryck. Tryck. Förlåtelse. Förlåtelse. Tur. Tur. Tillräckligt. Tillräckligt. Skatt. Skatt. Pengar. Pengar. Mäta. Mäta. Tror. Tror. Fröken. Fröken. Förlåta. Förlåta. Blyg. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Stånd. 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 Hosta. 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 Funde. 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 Dött. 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 Dra. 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 Lägga. Lägga. Lägga.
Lägga. Damm. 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 Slät. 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 Blyg. Blyg. Delta i. Delta i. Stånd. Stånd. Hosta. Hosta. Sjunde. Sjunde. Dött. Dött. Dra. Dra. Lägga. Lägga. Damm. Damm. Slät. Slät. Klot. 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 Golv. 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 Liv. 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 Makt. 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 Skala. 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 Ljuv. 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 Sådan. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Vandring. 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 Klot. Klot. Golv. Golv. Liv. Liv.
Makt. Makt. Skala. Skala. Ljuv. Ljuv. Sådan. Sådan. Bortsett från. Bortsett från. Vandring. Vandring. Sätt. Sätt. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Önskan. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Läsa. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Vetenskap. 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 Läsa. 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 Flera. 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 Svår. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Skulle kunna. Skulle kunna. Önskan. Önskan. Dela med sig. Dela med sig. Läsa. Läsa. Dela upp. Dela upp. Vetenskap. Vetenskap. Läsa. Läsa. Flera. Flera. Svår. Svår. Varje.
Varje. Varje. Varje. Varför? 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 Tråkig. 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 Korkad. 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 Sova. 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 Granne. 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 Motsatt. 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 Innehålla. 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 Bad. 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 Nervös. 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 Varje. Varje. Varför? Varför? Tråkig. Tråkig. Korkad. Korkad. Sova. Sova. Granne. Granne. Motsatt. Motsatt. Innehålla. Innehålla. Bad. Bad. Nervös. Nervös. Trubbig. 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 Vår. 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 Ovan. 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 Utanför. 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 Utanför.
Skrika. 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 Måste. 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 Dåtid. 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 Bild. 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 Fortsätta. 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 Låta. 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 Trubbig. Trubbig. Vår. Vår. Ovan. Ovan. Utanför. Utanför. Skrika. Skrika. Måste. Måste. Dåtid. Dåtid. Bild. Bild. Fortsätta. Fortsätta. Låta. Låta. Åttonde. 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 Betyda. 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 Cirkus. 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 Fack. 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 Tidigt. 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 Fly. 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 Klaga. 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 Försiktig. Försiktig. Försiktig.
Försiktig. Blod. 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 Utsökt. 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 Åttonde. Åttonde. Betyda. Betyda. Cirkus. Cirkus. Fack. Fack. Tidigt. Tidigt. Fly. Fly. Klaga. Klaga. Försiktig. Försiktig. Blod. Blod. Utsökt. Utsökt. Sur. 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 Traditionell. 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 Vana. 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 Cirkel. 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 Spindel. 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 Maj. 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 Lopp. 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 Steg. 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 Få. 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 Uttrycka. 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 Sur. Sur. Traditionell. Traditionell. Vana. Vana.
cirkel, cirkel, spindel, spindel, maj, maj, lopp, lopp, steg, steg, få, få, uttrycka, uttrycka, svänga, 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 farlig, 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 resa, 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 spricka, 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 äventyr, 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 tallrik, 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 övergångsställe, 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 gym, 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 hata, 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 favorit, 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 svänga, svänga, farlig, farlig, resa, resa, spricka, spricka, äventyr, äventyr, tallrik, tallrik, övergångsställe, övergångsställe, gym, gym, hata, hata, favorit, favorit, galen,
galen, galen, galen, mod, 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 mod. Kram, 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 strand, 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 strand. Insekt, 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 följ, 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 följ. I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Choklad, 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 vaken, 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 vaken. Galen, galen, mod, mod, kram, kram, strand, strand. Insekt, insekt, följ, följ, ö, i alla fall, i alla fall. Choklad, choklad, vaken, vaken, pris, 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 pris. Sjätte, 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 mest, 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 mest. Annorlunda, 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 annorlunda,
Önskar. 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 Värdefulla. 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 Förklara. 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 Förvirra. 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 Språk. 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 Sopa. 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 Pris. Pris. Sjätte. Sjätte. Mest. Mest. Annorlunda. Annorlunda. Önskar. Önskar. Värdefulla. Värdefulla. Förklara. Förklara. Förvirra. Förvirra. Språk. Språk. Sopa. Sopa. Segla. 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 Rädd. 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 Mellan. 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 Fyra. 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 Sten. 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 Upprörd. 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 Eftersom. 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 Medicin. Medicin. Medicin.
Medicin. Kapten. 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 Kopia. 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 Segla. Segla. Rädd. Rädd. Mellan. Mellan. Fyra. Fyra. Sten. Sten. Upprörd. Upprörd. Eftersom. Eftersom. Medicin. Medicin. Kapten. Kapten. Kopia. Kopia. Uppskatta. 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 Sylt. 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 Sinne. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Grov. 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 Både. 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 Basketboll. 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 Magont. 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 Strejk. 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 Vård. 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 Uppskatta. Uppskatta. Sylt. Sylt. Sinne. Sinne.
Om inte att göra. Om inte att göra. Grov. Grov. Både. Både. Basketboll. Basketboll. Magont. Magont. Strejk. Strejk. Vård. Vård. Blåsa. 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 Vilja. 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 Bygga. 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 Tyst. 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 Vänta. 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 Rörelse. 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 Kasta. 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 Spara. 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 Salt. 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 Kust. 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 Blåsa. Blåsa. Vilja. Vilja. Bygga. Bygga. Tyst. Tyst. Vänta. Vänta. Rörelse. Rörelse. Kasta. Kasta. Spara. Spara. Salt. Salt. Kust. Kust. Storlek.
Storlek. Storlek. Storlek. Högt. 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 Matvaror. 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 Sjukhus. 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 Bubbla. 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 Packa. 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 Teater. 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 Ingen. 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 Grotta. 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 Krona. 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 Storlek. Storlek. Högt. Högt. Matvaror. Matvaror. Sjukhus. Sjukhus. Bubbla. Bubbla. Packa. Packa. Teater. Teater. Ingen. Ingen. Grotta. Grotta. Krona. Krona. Trött. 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 Vissa. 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 Vägra. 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 Förmån. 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 Förmån.
Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Företag. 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 Se. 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 Par. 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 Arbete. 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 Kattunge. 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 Trött. Trött. Vissa. Vissa. Vägra. Vägra. Förmån. Förmån. Gifta sig. Gifta sig. Företag. Företag. Se. Se. Par. Par. Arbete. Arbete. Kattunge. Kattunge. Annan. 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 Skylt. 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 Under. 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 Burk. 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 Vägg. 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 Flytta. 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 Postkontor. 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 Jobb. Jobb. Jobb.
Jobb. Bättre. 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 Fjärde. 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 Annan. Annan. Skylt. Skylt. Under. Under. Burk. Burk. Vägg. Vägg. Flytta. Flytta. Postkontor. Postkontor. Jobb. Jobb. Bättre. Bättre. Fjärde. Fjärde. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Ont. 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 Först. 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 Mitten. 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 Mening. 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 Lära. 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 Jord. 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 Ytterligare. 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 Allmän. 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 Ingenting. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Ont. Ont. Först. Först.
mitten, mitten, mening, mening, lära, lära, jord, jord, ytterligare, ytterligare, allmän, allmän, ingenting, ingenting, bakom, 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 snart, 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 snart. Tur, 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 passera, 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 passera. Vänlig, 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 ensam, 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 ensam. Några, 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 skjuta, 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 skjuta. Glans, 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 glans. Vad, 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 vad. Bakom, bakom, snart, snart, tur, tur, passera, passera. Vänlig, vänlig, ensam, ensam, några, några, skjuta, skjuta. Glans, glans, vad, vad, tå,
Tå. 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 Plocka. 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 Huvudvärk. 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 Räkna. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Olika. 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 Fasten. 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 Utländsk. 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 Dubbelt. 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 Tå. Tå. Plocka. Plocka. Huvudvärk. Huvudvärk. Räkna. Räkna. Känna till. Känna till. Skaffa sig. Skaffa sig. Olika. Olika. Fasten. Fasten. Utländsk. Utländsk. Dubbelt. Dubbelt. Dölj. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Fortfarande. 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 Fortfarande.
Ängel. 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 Spendera. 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 Generad. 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 Tabell. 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 Utbyta. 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 Snabbt. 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 Dölj. Dölj. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Glömma bort. Glömma bort. Fortfarande. Fortfarande. Ängel. Ängel. Spendera. Spendera. Generad. Generad. Tabell. Tabell. Utbyta. Utbyta. Snabbt. Snabbt. Högskola. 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 Badrum. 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 Tillåta. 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 Ge. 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 Yr. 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 Också. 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 Andra. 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 Försäljning. Försäljning. Försäljning.
Försäljning. Dator. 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 Ofta. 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 Högskola. Högskola. Badrum. Badrum. Tillåta. Tillåta. Ge. Ge. Yr. Yr. Också. Också. Andra. Andra. Försäljning. Försäljning. Dator. Dator. Ofta. Ofta. Examen. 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 Skall. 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 Historia. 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 Smärta. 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 Kort. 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 Elev. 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 Användbar. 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 Klättra. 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 Spridning. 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 Berättelse. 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 Examen. Examen. Skall. Skall. Historia. Historia.
Smärta. Smärta. Kort. Kort. Elev. Elev. Användbar. Användbar. Klättra. Klättra. Spridning. Spridning. Berättelse. Berättelse. Högljudd. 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 Här. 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 Datum. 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 Publik. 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 Rulla. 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 Tunga. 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 Hårkan. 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 Detta. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Någonstans. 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 Högljudd. Högljudd. Här. Här. Datum. Datum. Publik. Publik. Rulla. Rulla. Tunga. Tunga. Hårkan. Hårkan. Detta. Detta. Stiga på. Stiga på. Någonstans. Någonstans. Ha sönder.
Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Fixera. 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 Förtroende. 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 Endast. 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 Ögonblick. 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 Återställa. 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 Viktig. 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 Säk. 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 Spika. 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 Ha sönder. Ha sönder. Därför att. Därför att. Fixera. Fixera. Förtroende. Förtroende. Endast. Endast. Ögonblick. Ögonblick. Återställa. Återställa. Viktig. Viktig. Säk. Säk. Spika. Spika. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Hylla. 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 Rik. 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 Tvätt. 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 Tvätt.
Excitera. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Kommer. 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 Varg. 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 Olja. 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 Kvalitet. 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 Ha på sig. Ha på sig. Hylla. Hylla. Rik. Rik. Tvätt. Tvätt. Excitera. Excitera. Ha kvar. Ha kvar. Kommer. Kommer. Varg. Varg. Olja. Olja. Kvalitet. Kvalitet. Nysa. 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 Samla. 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 Stå. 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 Lyckönskan. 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 Genom. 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 Smak. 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 Verklig. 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 Tung. Tung. Tung.
Tung. Fylla. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Nysa. Nysa. Samla. Samla. Stå. Stå. Lyckönskan. Lyckönskan. Genom. Genom. Smak. Smak. Verklig. Verklig. Tung. Tung. Fylla. Fylla. Hålla med. Hålla med. Klass. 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 Tjäna. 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 By. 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 Något. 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 Lim. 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 Bita. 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 Mirakel. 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 Flitig. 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 Gåva. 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 Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Klass. Klass. Tjäna. Tjäna. By. By.
Något. Något. Lim. Lim. Bita. Bita. Mirakel. Mirakel. Flitig. Flitig. Gåva. Gåva. Snälla du. Snälla du. Olycka. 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 Undra. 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 Elfte. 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 Universitet. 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 Runt. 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 Problem. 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 Semester. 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 Antingen. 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 Konstig. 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 Film. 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 Olycka. Olycka. Undra. Undra. Elfte. Elfte. Universitet. Universitet. Runt. Runt. Problem. Problem. Semester. Semester. Antingen. Antingen. Konstig. Konstig. Film. Film. Rusa.
Rusa. Rusa. Rusa. Baseball. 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 Öva. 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 Metall. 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 Schema. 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 Mot. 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 Sitta. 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 Helikopter. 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 Orsak. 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 Duktig. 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 Rusa. Rusa. Baseball. Baseball. Öva. Öva. Metall. Metall. Schema. Schema. Mot. Mot. Sitta. Sitta. Helikopter. Helikopter. Orsak. Orsak. Duktig. Duktig. Höja. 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 Gone. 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 Bland. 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 Århundrade. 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 Århundrade.
Oförskämd. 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 En. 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 Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Säga. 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 Redan. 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 Ingång. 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 Höja. Höja. Garn. Garn. Bland. Bland. Århundrade. Århundrade. Oförskämd. Oförskämd. En. En. Spela in. Spela in. Säga. Säga. Redan. Redan. Ingång. Ingång. Gräs. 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 Riva. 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 Halv. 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 Utan. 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 Dagligen. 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 Om. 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 Slips. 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 Behöver. Behöver. Behöver.
Behöver. Dålig. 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 Perfekt. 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 Gräs. Gräs. Riva. Riva. Halv. Halv. Utan. Utan. Dagligen. Dagligen. Om. Om. Slips. Slips. Behöver. Behöver. Dålig. Dålig. Perfekt. Perfekt. Kontanter. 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 Solig. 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 Förvänta. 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 Bit. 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 Kära. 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 Ordbok. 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 Omfattande. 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 Ingenjör. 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 Ambulans. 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 Tidning. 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 Kontanter. Kontanter. Solig. Solig. Förvänta. Förvänta.
Bit. Bit. Kära. Kära. Ordbok. Ordbok. Omfattande. Omfattande. Ingenjör. Ingenjör. Ambulans. Ambulans. Tidning. Tidning.